Jag sitter och dricker ur en 154-flaska just nu, Jonk. Jag gjorde det tidigare, den är tom. Har du den inte på kontoret? Jo, den är där. Okej, den är där. Bra. Den här finns i storyn just nu, 154.se. Tillsammans med inom kort grejer som är jäkligt feta. Winter Collection-grejer, så... Håll utkik, skulle jag säga. Och vart håller man utkik då? 154.se. Ja, jo, det är klart. Men jag tänkte även via vår YouTube och Instagram 154. Det är där ni ska kolla. Och välkomna ska ni vara till årets och FIFA 21:s första 10-pack challenge. Och vem är bättre att göra det med än Givandros 1-2-3? 1-2-3-4. Mm. Det är en partymyra. Bra. Mm. Är du hype? Eller är du Det är, om klockan är två, det är tisdag, så det är en fantastisk tisdag att gästa GG Frolles kanal. Det känns faktiskt så. Vi har alltså då en 10-pack challenge, ni kan regla vid det här laget. Men det är den första på FIFA 21 och det tycker jag ändå är någonting som kan vara lönsamt och tumma upp den här videon till. Samt att jag vill ha en fråga från dig, Jonk, som ska komma på och kommentera nere i kommentarsfältet här. Någonting, någonting om FIFA kan vi väl köra nu. Vad tycker du om FIFA-musiken? Oh, alltså jag tror inte jag lyssnar. Eller vänta, jag startade... Jag har inte lyssnat denna låt på nej, FIFA-musiken. Inte jag heller, tror jag. Jag startade faktiskt spelet i förrgår och hade inte... Jo, jag satte på bara Elgato och då är ju spelljudet med. Typ. Jag bara, vänta, vad är det som spelar i bakgrunden? Jag känner inte igen låten och sen var det ju FIFA. Men det är en bra fråga. Skriv i kommentarerna från 1-10 vad ni tycker om spelmusiken och, helt enkelt. Och om vi borde lyssna på det, alltså jag frågar, alltså om vi borde vi ha musik. Får copyright på våra videos då? Nej men alltså om vi bara sitter och chillirar, borde vi lyssna på det liksom? Är det bra soundtrack? Man gillar ju soundtracken back in the day. Oh, ja, oja. Höjer micken lite så, hej. Oh, Krispy Kreme. Vi har 12,5K-pack framför oss, 10 stycken är det som gäller. Den som får flest, ja den får ju flest snipes på det andra laget. Sen ska vi kasta oss in i en match. Också. Hur var det vi gjorde med bronsmålvakt, Johan? Hade vi inte någon sån här deal på bronsmålvakt? Den som... hur var det nu? Var det den som vann eller den som förlorade? Jag tror det var den som vann som fick välja med att spela med bronsmålvakt eller släppa in ett mål. Så var det. Så var det. Den som vann, så det blir mer jämnt helt enkelt. Exakt. Ja, jag tycker vi öppnar. Jag tror de har suttit och väntat direkt nu. Vill du? Ska vi bara köra? Ja. Första packet. Okej, ja. Vi kör. Hej, nu öppnar jag. Hej! Jag kör på PS5. Oh, just det. Så kommer det även snabbare då din animation är, eller? Det kanske är. Min är fortfarande black screen. Nej, det tror jag inte. Här, jag öppnar packet redan. Jag ser vem jag har fått nu. Hoppsan. Ja, det har inte jag. Han är framför mig. Okej, det här är mörkt. Det här är mörkt för mig, tror jag. Ja, det tror jag också faktiskt. Jag tror jag löste den här. Okej, 77 rated Greenwood. Amen. Från samma land, men lite äldre. Ben Chilwell, 81. Ah, okej. Okay. Mm. Okej, okay, då är det skillnad på tempot med packet alltså. Ja, det är väl bara att min black screen är gigantiskt lång kanske. Okej, okay, ja. Vi snabbsäljer allting. Bygger upp banken. Vill du räkna ner till nummer två eller? 3, 2, 1, kör. Oj, just. Jag sitter och är beredd. Jag är redo. Ja, men du är snabbare på grund av att PS5 är snabbare, eller? Du är så jävla snabb. Okej, okay, vem får jag då? Snälla nu då. Jag är nöjd. Okej, min är från tyska ligan och är en fin kille. Jag är också från tyska ligan och är en ful kille. Ja, hör du. Min börjar på B. Min börjar på K. Aha, okej. Du har inte Kimmich i alla fall, så är det ju. Nej. Jag har Bellarabi 82. Ah, jag har Campbell 81! Yes! Nej, så där är jag. Va? Så är jag. Två jäkla noll. Campbell har som ful frisyr, det är helt otroligt. Ja, det har han faktiskt. Han passar inte i det där alltså. Nope. 2-0 alltså, paket nummer 3, jag är redo. Jag ska bara få, det är ju menyerna här va, okej. Vi kör nosepack 3, bra. Så, nu kör vi. Bra, jag kör med tummen som får vara min nos. En av dina få fingrar du har walk kvar out. Nu mer. Nej, det här det var en... Ja men, ja. Det här alltså... Nej, jag är inte ute på plan, det kan jag ju säga. Ja, okej, jag har min till från tyska ligan, jag har inte fått någon board än. Nej. Samma här. Jag har en från spanska ligan, mittback, och det är... Han börjar på B. B? Mittback B? Sluta på Artra. Autorated? Mm. Min med Thuram, autorated. Är det sant? Okay. Ja, spelar nummer 2 då, den som är bakom. Ja. Är det näst högst rated? Mm. Näst högst rated i klubben bara. Kom igen. Okej, okay, jag har min här. Min är ett steg under. Min med. Oj! Oj. Och sen okay. Är det ju då, sen har jag en rare som är väldigt lågt ratad, men jag har en unrare som kommer till nästa steg sen då. Samma här, ja, vi kör unraren, okej? Okay? Mm. Vi kör bara ratingen. Då är det 78 där för mig. Nej, samma här. Och sen nästa fjärde då.
76. Ja. Samma. Men det här är ju sjukt. Det här är ju sjukt. Nästa då. 75. 76. Jag hade 276 år. Ja, jag får gratulera dig där. Jag måste ta min första poäng. 2-1 alltså. Yes. Ja, det blir det. Okej, paket nummer 4. Paket nummer 4. Vi kör 1, 2, 3, 4 säger vi. Mitt brutna finger tog vi. Där har den. Pack, det är också specialpack. Det kan vara värt en like i sig kanske, även om de är sämst. Oj! Ja, min första board. Är det sant? Han går inte för någonting nu tror jag dock, men det är ett bra kort. Jaha. Din board, fick du board? Nej. Det pirrade lite när jag såg en ljusblå grej, men det var ju bara Labrador. Okej, jag fick Gareth Bale. Oj! Ja, men jag tror inte han går för någonting längre alltså. 10k kanske? Nej, under 7. Är det sant? Alltså det är ju ingen dumma bara ha på bänken liggandes egentligen. Nej, verkligen inte. Jättebra. Jag är nöjd. 2-2 ändå, jag har kvitterat. Ja, ska man ha kvar de här Labradors? Kan man använda dem till någonting eller är de bara... Det finns några SBC ute med den där korten, men jag skickar alltid inte klubben bara. Okej. Och Flipperino för tur kanske? Jag öppnar på vanligt. Hälften nu då. Ja, 2-2. Men... det är alltså jättejämnt. Walkout! Nej! Walkout! Inför walkout! Tyskland, vem kan det här vara? Ah, det är Kruse. 84 rated Kruse. Oj! Ja, okej. Titta. Den Kruse, är inte Kruse. Dum ju. Nej, faktiskt inte. Du tar ju en tydlig ledning. Jag menar, jag hade varit nöjd med 81 rating, men det verkar ju inte duga här liksom. Ronaldo bakom. Nej. Sorry, ja, men jag tar Kruse. Välkommen kompis. Ja, 3-2-3 alltså. Efter hälften nu. Ja. Efter halva vägen så leder alltså Johan med 3-2 i... Alltså hör du min stol när den smäller eller? Ja, jag hör den lite grann. Ja, där. Oh. Det är som du knäcker ryggen. Vi öppnar då, vi kör vidare. Ja. På de här helt värdelösa Electrum spelarpaket premium. 12. Ja, men det är nu det blir back-to-back walkout. Kolla nu. Jag har inte ens fått en board, Johan. Nej, det är hemskt. Jag fick ingen board eller walkout nu heller faktiskt. Okej. Men vi har den. Han är från Wolves, den här killen. Okej, min är från Chelsea. Min är försvarare i Wolves. Min är försvarare i Chelsea. Du har Kurt Zuma. Nej. Du har, vad sa han? Var han försvarare? Jajamän, och från samma land som Zuma också. Så det... Bully, nej. Jo, stämmer. Han är 78 rated. Han är 80. 80, jag har Chilwell, 81! Nej, du har Chilwell nu alltså. Ja. Jaha, ja. Men är det 4-2? Du har ju vänt runt där och liksom... En till så blir det oavgjort. Det ser bra ut alltså. Du pissar ju på mig just nu. Ja, det gör jag verkligen alltså. Jag har inte druckit mycket vatten heller. Nu kör vi, boom. Sjunde packet. Kom igen. Sjunde packet, ja. Aj, du ville ha walken. Jag har fått det en gång. Yes! Fick du? Nej, jag fick en board. Vi ska se här. Gulaxi. Ser man direkt när ungerska flaggan dyker upp. 85 i ratingen då. Ja, fast allting slutar ju pirra när man ser den ungerska flaggan. Verkligen. Jag fick 82 rated Neto, så du vinner den där. Nice. Ja. Okej. Okay. 3-2. Vi åker väl vidare då? 4-2 står. Nej, 4-3 står det. Ja, just det. 4-3. Vi kör. Nu. Ja, jag öppnar nu. Ja. Du kommer i kamp med ditt snabba PS5. Tredje sista. Ingen, eller walkout, eller va? Nej, men det är back-to-back boards. Ah, du vinner den igen! Så där ja, oj, en inform till och med. Nej, det var inte säkert. Oh. Då är det inte säkert. Nej. Vilken rating på han? Det är en kille från Bayer Leverkusen som heter Alario och har 81 i rating. Nej! Yes. Jag fick den donker 8, eller 78. Ja, oh. Okej. Okay. Ja, då var det inte så. Men där hade du haft möjligheten alltså. Oh ja. Nu står det 4 lika. Vill du ha äran? Japp, 3-1 var jag kör. Ska det bli oavgjort kanske? Ja, kanske. Har det blivit det tidigare? Nej, jag tror faktiskt det. Walkout! Nej! Champions League-kort walkout dock. Eller, det är Road to the Final! Va? Holland! Va? Cam. Broms! Broms! Crazy Broms! Yes! Jag vet inte vad kostar han, dyr. Han är halv mille var han i förra veckan. Va? Han måste ha gått ner. Nej, Jonk! Var inte... Nej, han var extinkt på 300k, va? Extinkt på 300k förra veckan. Det här är det bästa jag har packat i såna fall. Skojar du med mig? Quincy Promes. Quincy Promes just nu 84 rated. Går för 257 000 coins. Ja. Okej, då är det inte det bästa jag har packat. Men Quincy, let's go! 200... Lägg ner! Och jag roastar de här packen. Det är de bästa packen vi har öppnat till.
Vad händer? Det är tre rares i de här Quincy Promes. Jag har ingen koll på någonting nu efter jag har bröt mitt finger. Men det är ingenting på marknaden det är, någonting. Det är 250k. Quincy Promes, vilken kille, upp med dig på tradefilen. Och jag har 5-4 ledig med. Det är det som är det viktigaste. Det jag leder just nu. Jag bara köper lag. Det är det som är det viktiga. Oh my god, vad sjuk. Den där är sjuk. Jag såg det lilla så här, lilla lila flash liksom. Men det menar alltså det finns 5 stycken Rotary Final kort ute nu som ja. Är Champions League typ så här. Ja. Det är inte många. Nej nej nej. Jäklar, det där är sjukt. Det är sjukt. Ja, nu ska jag nice. Tangera det där då, helt enkelt. Ja, sista paketet. Sista paketet 3. Kör vi. 2 1 Rotary Final. Nu tar vi Hazard. Kom igen nu. Nej, ingen walkout. Nej, inte här heller. Och vad har du board? Nej. Inte jag heller. Nej. Oh. Okej. Okay. Jag har Biljat har jag, Biljat. Okej. Okay. Vad är han då? Ja, han är från jag vet inte vilket land det är. Han spelar Sydafrika 76 ja. Rated. Ja, då vinner jag för jag har Vlasic 80. Då är lika alltså. Mm. Då måste vi ta en avgörande 75k-pack för vem som får målvakten eller inte, eller? Det kan vi göra. Det kan vi absolut göra. Det lät som en kul idé. Så vi sparar det där. Ja. Okej. Så då har vi alltså 5 snipes var. Men nu ska vi ta den som får sämst nu. Ja, det gör vi. Den får målvakt och grejer. Ska vi säga att den bara får bronsmålvakt? Ska vi skita det i det här valet, man? Exakt, man måste få bronsmålvakt. Han får bronsmålvakt. Den som var sämst nu. Jag är redo, Greger Frolle. Ja, vi öppnar Johan Evander. Kör. Nu kör vi. Kom igen nu. Evander Elite. Det här är viktigt. Det här är viktigt. Nej. Ingen board eller walkout. Nej, ingen rare ens. Oh, jag har en rare. mamma mia. Mamma mia. Ja, min är Sokratis. Han är ändå 79. Jag fick lasagna 75. Jag får en 75 rare. Let's go. Okej, jag slipper bronsmålvakt. Ja, det här blir spännande. Vi kollar snipes och sånt där nu alltså. Oj. Rakt in i laget. Kungligt, trupperna är inlagda här. Vi har gjort kopior och är redo att snipa varandras. 5 stycken snipes som ska bytas ut mot brons alltså. Mm, och vet du vad? Jag kan faktiskt... Vi håller på bronsmålvakten i försök. Jag måste veta med kemin och sånt där sen. Ah, okay. Tänkte. Jag har en hybrid från början, så kemin kommer förmodligen inte vara 100. Så att nej, men ni är med på det där ute. Det är skitsam. Exakt. Men ja, 5 var, det blir spännande. Ja. Är du först ut eller andra ut? Du kan få bestämma. Nej, det är din kanal, du bestämmer. Men okej, men då är jag först ut, Johan. Vad kör du för formation? 4-5-1. Ja, men då är vi lika där. Den här, ja, exakt. Ja. Då börjar jag med att snipa din vänsterback, alltså positionen då, vänsterback. Mondy, han var kvar. Ja, okej. Okay. Mm. Så han får gärna ta. Jag lägger in spelare där sen, tänker jag. Yes, ja. Men vänsterback där också. Okej, du följer mina fotspår. Då har du en blå Bruno Fernandes. Så är det bra eller dåligt? Jag vet inte hur ditt lag ser ut. Vet du hur mitt lag ser ut? Nej, jag har inte jättekoll på ditt lag. Alltså. Det är antagligen... Det är svettigt. Jag för mig, jag såg att du skaffade han Puska. Så. Har du kvar han? Ja, han ligger här och gottar till sig. Ja, men så gött. Då tar vi honom. Han är högra kan. Mm-hmm. Det är inte Puskas, men en annan ikon. Essien ryker. Oj, ja men okej, men det är ju tråkigt. Det är ändå bra. Han ligger på en mille, men. Din centimit. Joe Gomez får tacka för sig. Okej, okay, men det är ändå okej. Okay. Mm. För din del. Ja, och för dig också är det rätt okej. Okay. Men okej, okay, då kör vi din högermitt. Ja. Kom igen, det var han som var född 1927, Puskas. Oj! Är han född 27? Ja! Wow! Nej! Vad sjukt. Vad nice. Ja, oh. Du. Men åh, vad tråkigt. Din målvakt, snabbt. Det är Allan 83. Det blir bra det. Amen! Det ser bra ut det här. Då är, om Puskas var så bra på höger mitt, då kör vi vänster mitt då, Jonk. Det är ändå bra, för det är min målvakt, Allison. Ah! Eftersom jag ska ha en bronsmålvakt så är det okej. Okay. Den är gratis för mig faktiskt. Ja, det är den faktiskt, ja. Du, din högra mittback. Min högra mittback. Oj, jag råkade, när jag sa vänster mitt på det så råkade jag ta bort min gubbe där. vad sa du, högra mittback? Japp. Kanté. Oh, den tar jag. Mm. Den då tar jag. Vill jag avsluta med att ta din målvaktsposition. Åh, oh, tack. Gomez ryker, mittbacken. Jag får väl lyckas behålla Cristiano Ronaldo, han är kvar. Och Neymar. Mm.
De är kvar. Mm. Jag har en kvar på dig alltså. Ja. Din vänstra cam. Oh, där har vi Mondi. Yes! Nej, vilka har du kvar? Mané har du kvar. Mané har jag kvar. Auba har jag kvar. Sant Maximan har jag kvar. Varann, Kyle Walker och Juris. Egentligen tror jag egentligen. För tidigare har vi inte snipat målvakterna. Så vi ändrade, men det gjorde vi idag. Helt enkelt. Jaha, då är vi tillbaks. Vi är ju det. Har du några karaktärspelare i ditt lag, eller? Nej, det har... Nej. Nej. Han kanske, Chabrolle kanske. Chabrolle. Född 98. Vad sjukt. Jag visar Jonk innan vi fortsätter här, men vi har alltså Groot här utan nacke som ser ut att spela amerikansk fotboll. Hur lång är han? 1,93. Ja, jag sa ju det. Ah, vänster ytter också. Aj, jag kom på en sak. Jag slängde in Woods mittback. Han har 40 pace. Oj. Det blir kul. Han har varann kompisar. Den är sjuk. Ja, jag har där, men jag har 50 pace på min mittback. Det blir bra det. Sen har jag här nere Glennon som faktiskt ser ut som John Lennon ungefär. Också helt sjukt. Frågan är, ska man spela Groot ute på kanten ändå kanske? Det fixar du. Han har 81 pace hade han ändå. Han hade ändå det och 1,93. Det blir jättebra. Ah, ja, vi är helt enkelt redo för match. Och med det här, har du bronsmålvakt också nu alltså? Det har jag. Han är Collins. Född 02. Vi åker in i matchen. Ah, 10 vanders. Ja. Alltså, det här med pingen, hallå? Du är ner med Ella här, kan finta, vet du. Ella. Jag vet ju inte vilka utav dina gubbar som är dåliga. Man får lista ut det. Groot, han är striker. Ah, nej. Ah, ja, han är striker idag. Ja, ah, det gick inget snabbt för Glennon alltså. Och där då, Groot! Åh! Åh, oh, nej. Du behöver inte finta mig två gånger om... Åh, det är mål. Kommer målet. Let's go. Kan 10 av alla göra mål? Killan Walker. Och så Groot. Nej, Mané! Nej. Han tar den. Missar. Hur kan han missa den där? Åh, oh, det var en autonick. Boom! Oh. Vilket jäkla avslut. Kom igen då. Oh. Ja, men hallå. Straff! Det är offside! Jag tänkte, va? Är den nya maskoten? Chabrolle! Hade ändå varit något. Kanske ska göra en sån popfigur med honom. Åh! Oh. Oh. Ut och... Oh. Oh. Wow! Wow. Sist, nej! I kryssribban och iväg! Nej! Oh. Kryssribban, det var varann igen, eller hur? Ja, ja. Kom igen. Åh, oh, boom! Ah, jag möter ju Elite Player. 2-1, nej 2-0 till och med. Neymar, vad sur han är på sin bild. Kom igen nu. Han filar ju mål liksom. Alltså det jag gör mest är, alltså jag tar så jäkla mycket skottfinter i boxen alltså. Nej, jag måste ju inse att jag måste skjuta på dig så mycket det bara går alltså. Just det, jag har ju han Tom Collins i mål. Ja. Nej. Battery exhausted, ah, ja. Vi spelar. Nu då. Åh, oh, det fanns en macka. Ah. Chabrolle. Chabrolle, Chabrolle. Ah! Oh, nej, ah, straff! Nej, det går. Nej! Chabrolle. Åh, oh, vad sjukt. Oh. Kom igen, assisten. Nej! Nej! Jag gör assist. Chabrolle på Chabrolle. Ah! Kom igen, Woods. Nej, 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 nej. Bam! Nej, men... Hade Auba lagt sig hade det blivit straff, 100%. Oh, nej, jag glömde bort, jag har inte Mondi och gubbarna. Bipop. Bipop, nu då! Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Ja, men det känns jämnt än så länge måste jag säga. Det känns som att det är... Du har fem skott. På. Lika många skott. Jo, men mina var inte på. Jo, du hade en rakt i kryssrimman. Ja, just det. Chabrolle! Oh, Chabrolle! Oh! Nej, ja, varför gör han den? Chabrolle! Nej! Nej! Missar upp ett mål. Oh. Men vad? Han gjorde överstegsmint när jag skrev ballroll. Det är offside, det var offside. Nej! Jo, det var offside. Oh, oh no, vad är det? Vad är det där? Målvakt, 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 målvakt. Oh. Nej men varann! Du kan inte göra allt!
Han är ju som en fridlig zon. Han är sjuk, men det blir seger. Men Chabrol gör inget mål. Så stod Emil Forsberg på plan och stirrade där lite också. Du får göra ett outro på Tentpack Challenge, för jag har ingen kamera på. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Tack till Frolle som hade med mig, för att han inte jag varit med hade inte jag packat Quincy Promes. Det är sant. Helt sant. Jag hade inte öppnat den här paxen. Så hoppas du grann Tempback Challenge. Vill ni se fler, skriv med vilken youtuber som faller ner i kommentarerna, så kommer Frolle likea varenda kommentar. Skriv ni kommentar, kommer Frolle like på varenda. Ja, det gör jag. Det fixar ni. Favoritmusik och sånt där. Ha det gott på er. Hej då. Hej då.